En poll eller en snabbundersökning på svenska förbereder du i god tid i det mötesrummet som du ska använda sen. Och då börjar du genom att klicka på polls och sen kan du klicka på add a question. Eftersom det är möjligt att ha flera undersökningar i ett mötesrum så är det bra att skriva en titel för varje undersökning. Och sen skriver jag min fråga. Och sen skriver jag svaren. Flera frågor i samma undersökning besvarar deltagarna direkt. Och då skriver jag min nästa fråga. För den här frågan ska mina deltagare kunna kryssa i flera svar, så därför klickar jag på multiple choice. Och sen klickar jag save. Nu ser jag att jag har en undersökning för detta möte. Om jag vill så kan jag lägga till fler undersökningar genom att klicka på add. Och så klickar jag på save-knappen. Och nu har jag faktiskt två stycken undersökningar för just det här mötet. Och nu är jag igång i mitt möte och är redo att ta fram en av undersökningarna. Då klickar jag på polls-knappen. Här vid pilen kan jag välja vilken undersökning jag vill köra. Jag vill köra den kaffepaus. Och när jag klickar på launch polling så kommer mina deltagare att se den. Nu ska jag bara vänta på att mina deltagare svarar. Och då ser jag resultaten i procent. När jag tycker det är dags att avsluta frågestunden så klickar jag på end polling. Och då kan jag visa resultaten för deltagarna genom att klicka på share results. Och denna ruta är vad deltagarna då får se. Sen klickar jag på stop share results. När det sen är dags för nästa poll så klickar jag på polls. Och så väljer jag den andra. Lycka till med dina snabbundersökningar.